3. Sveriges Radio. Martina, Hanna och David. Ja, då vill jag direkt kliva in här och säga till er som sitter på stolskanten och hoppar av ivrighet. Det blir ingenting, för Kodjo är inte här. Han är inte här på hela den här veckan. Och håll i er nu, han kommer inte vara här nästa vecka heller. Haha! Vart är han då? Alltså jag saknar honom personligen. Men... Ja, men du skrattar åt dem som har väntat på honom. Ja, det är sen gammalt har vi röstat om att det inte är någon idé att hålla på och skrika hans grejer. Det funkar inte så. Så att, det blir inte samma sak alls. Det blir inte samma sak. Vi får skäll. Ja, vi kan ju kolla här. Så här är det ju nu. Crazy Thursday. Nu kommer få så mycket hat SMS. Det var inte alls samma sak. Hat. Varför håller du lurarna på det där sättet? Varför inte? Varför är det där det enda accepterade sättet att ha ett lurar? Men det där ser ju ut som Swedish House Mafia i stan. Exakt. Hur kan du argumentera deras stil och ha hörlurar? Hör du, peta inte på mig så här. Inte så här tidigt på morgonen. Hanna, kom bort från mig. Jag måste ha mitt personal area. Inte så här tidigt på morgonen. Nej, Hanna. Bort på de där händerna håret. Kan det vara en hund som har kissat där? På händerna. Varför har du lurarna på ett sätt som gör att du måste hålla i dem? För att Swedish House Mafia har så. Och vem är du att argumentera emot både dem? Både du och jag vet att du ljuger. Utan Det är enbart för att du inte vill förstöra din fluffiga frisyr. Att ljuga i radio är väl ingenting nytt? Ja, men jag brukar ju ha så här. Så. Ja, det brukar du faktiskt. Ja, bra, tack. Kan du andas nu? Ja. Det här är någonting som vi borde ha löst varit, innan vi blev ur en sända, eller hur? Ja, innan alltså, det var grönt. Gud, jag måste säga, jag trodde inte jag skulle säga det här, men snälla Kodjo, kom hem snart. Hallå Karo på P3 Nyheter. Hallå. Här är det kaos, hur är det hos dig? Jo, det är... Nej, inte kaos ska jag säga. Nej, vad skönt. Det är okej. Du har nyheter på gång där som du vill berätta om. Ja, det har jag. Och nu om att fästingbett kan leda till köttallergi. Men först om att hundratusentals gästarbetare slavar för att fixa fotbollsfesten. P3. Det är landet Qatar som ska arrangera fotbolls-VM år 2022. Och idag så avslöjar den brittiska tidningen The Guardian att flera hundratusen gästarbetare jobbar utan lön med att bygga vägar och hotell inför mästerskapet. Många av dem kommer från Nepal och har flera månader gått utan lön, enligt tidningen. Man kan få köttallergi om man blir fästingbiten. Det skriver Astma- och allergiförbundets tidning Allergia. Och samtidigt så har Södersjukhuset i Stockholm sett allt fler fall av köttallergi. Nu bekräftar ledaren för den militanta islamistgruppen Al-Shabaab att det var de som låg bakom helgens attack mot köpcentret i Nairobi, Kenya. Ahmed Abdi Godan säger att det var en hämnd för att Kenya gick in i södra Somalia hösten 2011 för att krossa rebellerna. I samband med Skånederbyt i Herrallsvenskan i fotboll igår så blev en kvinna brännskadad i ansiktet. Och det är när supportrar var på väg till matchen. De använde bengaler. Hon fick föras till sjukhusen. Det var Malmö som vann matchen med 3-0 över Helsingborg. Mer nyheter kommer klockan 7, men nu blir det morgonpasset. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik. One Republic och Alesso med If I Lose Myself. Det här är morgonpasset till P3. Det är alltså... Ursäkta. Jag fick något här precis här. Ja. Det är sötaste harkling jag har hört. Jag vet inte. Jag hörde att det lät töntigt. Det är torsdag ska jag säga. Det är torsdag och du har ju stora nyheter. Har du inte det? Ja, det har jag faktiskt. Jag fick tillbaka tv och internet igår, ja. Skönt. 12 dagar in... Jag hade ju på ett sätt lite grann vant mig vid mitt nya liv. Jag hade vant mig vid att titta på Modern Family om och om igen. Det slutar inte vara roligt. Du är precis som ditt barn. Man kan se allting så här 120-130 gånger, inga problem. Faktiskt, lite så är det. Skrattar i förväg. Ja, precis. Nu kommer det här. Men nu när du fått tillbaka det, känns det som att vad ska jag göra med det här nu då? Ja, alltså det var lite överväldigande, för när det slogs på igår kväll så blev vi alla så här, TV:n! Och då slogs det på SVT1 där det så här, det här var vi 7 kanske, så det var inte vet jag någon dokumentär om någon gubbe. Och vi bara liksom stirrade på den där bilden och till slut sa Carl, vi kan ju zappa.
Jag bara, ja, gud, det kan vi ju göra. Vi har ju massa kanaler. Vart är den här som vi hade förut, den här fyrkantiga som man hade längre ifrån tvn? Ja, det rör sig, kul. Ja. Herregud, så nu är allt återställt igen. Nu ska det bli bra. Fy fan, alltså jag måste säga att jag älskar SVT på ett sätt. Och sen älskar också att det finns alternativ. Nej, men, ja, men det är verkligen så här. När man, jag minns... Alltså på landet när man var liten, då hade farmor och farfar tv i sin sommarstuga. Vi hade inte i vår, så då gick man in till farmor och farfar och där fanns det ettan och tvåan. Mm. Om man hade typ. Ja, just det, var den ena lite brusigare än den andra? Ja, det var lite, ja precis. Det var lite toppkvalitet. På den tiden det var en pil som blinkade upp i ena hörnet när det var, nu börjar ett program på tvåan, då blinkade en pil på ettan. Ja, just det. Ja. Det här var jättelänge sedan. Det kommer inte jag ihåg. Nej, det var länge sedan. Uh-huh. Och då var det så här, för att det var så roligt att titta på tv. Då såg man allting. Ja. Och det betyder ju att man blev jävligt allmänbildad. Ja, tror jag. Ja, faktiskt. För att man satt ju och såg de där jävla dokumentärerna. För att efter dokumentären började Nord och Syd. Och det vill man inte visa en sekund av. Så då liksom satt man och såg på liksom så här... tyska tonsättares historia och liksom. Men det var ju väldigt, alltså när man var barn så var det bara, det var typ en timmes barnprogram. Det var det här halv sex eller, alltså det började, det var väldigt lite som, därför var man ju så svältfödd. Ja. Och just naturprogram var verkligen så här, the next best thing. Ja, man var i naturen, lejon, ja! Nej, jag pappa, helvete, nu blinkar så... den här pilen igen. Nu får vi se vad det är på tvåan. Men då kunde man inte göra så här, då fick man gå fram och trycka på tvn. Och det eller... var det bara farfar som fick göra. Yes. Alltså. Ja visst. Okej. Var det så att man måste ha tvättat händerna innan man tryckte på den? Nej, men det var liksom inte, man var inte fram och vred hur som helst på eget bevåg. Nej. Det var vissa sådana saker som man inte fick göra. Då flög fan i gubben. Ja, herregud. TV, det är allvarliga grejer alltså. Kära någon. Och farmor och farfar hade sina rutiner. De åt, när de skulle, de åt liksom inte middag, utan de åt kvällsmat. Mm-hmm. De åt en stadig lunch vid två, kanske. Mm. Och sen åt de så här kvällsmat och då hade de så här kokta korvar och ägg. Oj. Som de åt på de här fina tallrikarna, satt och åt en kokt korv, kanske lite ketchup på. Alltså. Mm. Satt de framför tvn då? Ja visst. Ah, ändå mysigt. Men det är ju inte kvällsmatmiddag, jag menar. Nej, de kallar det inte middag. För mig är middag en, så här, en riktig lagad, en måltid. Lagad måltid. Men det här var kvällsmat. Så här. Och sen blev det kvällsmacka och... efter det, eller? Nej. Nej, ingenting. Sen var det färdigätet, sa du. Det var ju klart. Det var lite mer kontinental hållning till mat. Ja... Äter inte de mycket på kvällen? Är det så de äter ju ännu senare. Alltså, ja. Då har man ju siesta och vilar och så äter man middag klockan 10 typ. Ja. Men det här är ändå en liten variant för att vara ja, men jag tror de... ja, nej, men de hade, gick efter det här talesättet. Ät en kung till frukost, en prins till lunch och en fattig lapp till middag. Mm. Så ska man äta. Va gud, du har aldrig hört har talesättet. Nej! Äta som en kung till frukost, en prins till middag. Eller lunch och en fattig. Det är ju som en slags diet också. Ja, nej, men det där körde farmor Stenor på. En kurv. Carl kallar lunch för middag. Mm. Det är ju fel. Det är fel, ja. Men han hävdar att det är skånsk grej. Tror jag. Jaha, men du rättar honom inte heller? Han gjorde det de första kanske 7 åren. Jaha. Men sen så tröttnade, för han säger alltid middag om lunch. Och det är jättekonstigt. Vad det måste vara en skånsk grej. Vad säger han? Vad blir det för middag när han kommer hem då? Ja, men jag upplever att han säger middag om både middag och lunch. Mm. Det är fel. Ja, det är fel. Jag ville bara dela med mig. Ja, nej, men alltså, han får ju bestämma sig. Antingen säger lunch, middag. Men lunch är ju lunch. Jag ska inte vara arg nu, men det är ju det. Ja, nej, men preaching to the choir. Men jag tänker om Carls insett så måste det vara... Han måste ju bestämma sig. Ja. Jag tycker han är, men jag tror han har lärt fel. Han är en logisk man. Ja, jag visst, men han är skånsk också. Ja. Han vägrar lära sig rätt också. Problem, faktiskt. Ja, men vad var det nu? Jo, tvn. Ja. Naughty Boy och Sam Smith med La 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 P3. Vad fint det lät när jag sa la samtidigt som det ringde upp, tyckte jag själv. Jaja. Kajsa från Örebro, god morgon. God morgon. Hej Kajsa. Hallå. Hej. Välkommen till morgonpasset. Tack så mycket. Hur går det med dina morgonrutiner? Hur långt har du kommit? Jag är på halva frukosten ungefär, så det går bra. Och vad äter du till frukost? Det är havregrynsgröt med torkad aprikos i. Oj, vad nyttigt också. Ja, det känns som en riktig sak. Kortfrukost.
Kort? Det är sån här som man tar kort på. Jaha, Instagram. Och lägger ut Instagram. På sociala medier. Nej, ja. Nej, så fint är det inte. Inte det, nej. Men det är gott. Ja, det var de där aprikoserna som man skulle tänka sig. Aprikoserna som gör det lite hipster. Ja. Ha, vad ska du göra sen då när du har käkat frukosten? Jag ska åka och jobba. Och sen träna ikväll, så det är det. Det är det. Du, jag var ute och gick jättelänge igår och då mötte jag massa människor som var ute och sprang. Och då tänkte jag så här, hur orkar folk jobba hela dagarna och sen ut och springa? Nästan, alltså de sprang, jag mötte, det var en som jag mötte, jag gick nästan en mil och den där mötte jag liksom på att bara ut och springa en mil efter man har jobbat. Nej, det är oerhört. Ja, nej, men jag slutar tidigt idag och sen tränar jag sent. Jag har en lång eftermiddag där. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Mm. Yes. Ja, det... Vad tränar du då? Truppgymnastik. Är det sant? David! Ja, hur länge har du tränat det då? Sen jag inte kommer ihåg. 5 i alla fall. Är det sant? Har du åkt runt där och tävlat i din ungdom? Ja, och fortfarande. Kan du göra flickflack, vad heter det? Rondatflickis? Det kan man säga att jag kan, ja. Oj, oj, oj. Det, du inte bara kan det, du lär ut. Hon är. Ja, det är. Vad heter det, sa du? Rondatflickis. Hur gör man där då? Det är som en halv julning. Jag frågar Kajsa. Ja. Ja, man gör rondat, vet vad en julning är? Ja, det är jul, ja, man jular. Ja, precis, typ samma sak. Och sen så gör du slänger dig bakåt och landar på händerna. Så det är som en handvolt. Åh, herregud! Oj då. Och det kan säga att det är sånt vi värmer upp med. Så att oj, ja, men ursäkta mig då. David, hur var det när du tränade truppgymnastik? Var det liksom en svår grej för dig att göra en sån där? Nej, men det var liksom någon slags brytpunkt att kunna göra en flickis. Ja, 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 det är ju asbra att kunna liksom. Sen, gick man vidare om man kunde det och sen fick man hoppa av om man inte klarade det? Psykologiskt för en själv så var det för att det var en, jag vet inte, det ser ganska tufft ut om man kan göra en rondat flickis för en lekman. Ja, det är klart. Ja, men kan du det, David? Jag kunde. Aha, jag skulle inte prova på... Nej, kanske på en sån lite mjukare matta. Ja, mjukare golv. Det är bra målgest också att kunna. Om man Och jag tänker även ett bra partytrick. Ja, precis. Farligt men bra. Ja, man ska ju bo större än 23 kvadratmeter. Ja, precis. Jaha, vad imponerande. Ja, det är roligt. I din motivering så har du skrivit om världens bästa lillebror. Det har jag. Ja. Jag har 2 bröder och de är de bästa som finns. Men nu är det så att lillebrorsan har ju fyllt 18 år. Oj, oj, oj. Yes, det är stort. Mm. Det är stort, ja. Ja. Hur många bröder har du? 2 stycken. Storebror Pontus och lillebror Petter. Ja, okej. Okay. Och lillebror har också blivit stor då på ett sätt. Ja, men så är det faktiskt. Han har växt om mig säkert 2 decimeter dessutom. Alltså. Han är inte så liten som jag tänker att han är. Nej. Men det här, har han kommit till den åldern att nu kan ni börja umgås som lite mer kompisar än tidigare? Ja, lite. Och det hände faktiskt nästan på hans 18-årsdag. För jag mötte, ja, men jag mötte liksom honom ute då på kvällen. Ja. Och det var så kul. Då var vi där alla 3 och det har ju aldrig hänt. Nej. Så det var helt fantastiskt. Gud, vad roligt. Ja, verkligen. Så det är han som... Eller vänta, är det båda som ska få en låt? Eller är det 18-åringen? Ja, nej, jag tycker båda får låten faktiskt. För båda är de bästa som finns. Ja, vad gullig, vilken gullig syrra. Och då har du valt en jättepassande låt förstås. Ja, precis. Jag visste att jag ville önska en låt, men jag visste inte vilken. Men sen, om ni lyssnar på texten med Avicii som vi ska lyssna på, så sjunger de att till exempel att vatten är sött, men blod är tjockare. Så att det handlar om hur mycket jag skulle ställa upp för dem. Jättefint, Kajsa. Mm. Ta och lyssna på Avicii då. Ha en fin dag. Ja, tack detsamma. Hej! Hej då! Hej då! En perfekt låt att önska till sina brorsor som Kajsa från Örebro gjorde. Det var Avicii med Hey Brother. Hon hade fyllt i önskeformuläret på sverigesradio.se/P3. Ja, det är inte svårare än så. Och det är ganska inte svårt. Nej, precis. Och det var ju man hör ju, ni hörde ju själva, alltså ni som lyssnar. Ja. Vad trevligt det var när vi pratades vid. Men hörde ni... Märkte ni? We made the news igår. Såg du det? Ja, just det. Var det angående Alexander? Ja, Alexander Gustafsson. För jag hörde inte, men jag såg något. Såg det vad på såg jag? Twitter, tror jag. Ja, det var något socialt media. Ja, det var något som skrev på socialt media. Men vi var med på nyheterna. We made news. Ja. Det är väl någonting som vi ska prata om. Vad han sa Alexander om returmatchen. Ja, rematch. Och sen så hur mycket pengar han tjänar. Sa han? Nej, hur mycket pengar det är de i sporten. Ja, de tog med det. Ja, okej. Så att, Vad glatt ändå.
Ja, jag har aldrig varit nyheter förut. Vad roligt. Och nu var det ju inte ens jag som var nyheterna, men jag var med. Du var med och skapade dem. Jag var med. Jo, du var ju med och skapade dem. Det är du som ställer den frågan, tror jag. Nej, jag var Martina ställde rematchfrågan sen så. Ja. Men vad bra oss, klapp klapp på våra ryggar, ja, tycker jag. Det var bra jobbat. Får jag bara snabbt ta upp det här, eftersom halva Skåne, eller de som är vakna i Skåne, har smsat nu då. Mm. Och angående det här med att Carl säger kalla lunch för middag. Jag tycker ju det är fel. Det tycker ju alla i den här studion. Ja. Ja, men då är det en massa skåningar som skriver typ så här. Det man äter mitt på dagen är middag, inte lunch. Varför finns annars uttrycken förmiddag och eftermiddag? Mitt på dagen lika med middag. Henrik från Skåne. Väldigt många sådana. Jag är beredd att hålla med lite grann. Ja, men jag hör jag, det här nu när jag ser det här resonemanget så fattar jag hur ni tänker. Mm. Men eftersom vi är så ignoranta så är vi inte beredda att ändra våran åsikt. Nej, exakt! Det är vi inte bra! High five, David! Det är lite så det funkar här. Men tack för att ni har skickat in den då. Ja, vi tycker att ni har rätt, men vi tänker inte erkänna våra det. Man kan säga så, men det är inte rätt. Ja, nej, men ja, det är ju inte... Ja, nej. Jag fattar hur ni resonerar. Ja. Middag och middag och folk drar långa paralleller och midnatt och jo, jag förstår den grejen. Mm. Men vi säger inte så. Men vi bor inte i Midgård längre, nej. Så det heter lunch nu. Ja, det gör det. Så där har ni våran förklaring. I landet Sverige. Ja. Oh, Gud. Jag gillar hur du backar upp mig idag, David. Ja, nej, men jag har din back. Mycket bra, tack. Ja. Phosphorescent med Song for Zula. Det är ju dags att släppa in Karo från Petra Nyheter här, för klockan slår strax 7. Hallå där, Karo. Hallå. Ja, varsågod och ta över här en stund. Tack. Nu om 30 väskor fulla med smuggelkokain och så är det guldläge för Malmö efter vinst i Skånederbyt. Men vi börjar med att berätta om hundratusentals gästarbetare som slavar för att fixa fotbollsfesten. Det är Qatar som förbereder VM i fotboll år 2022. Och idag så avslöjar den brittiska tidningen The Guardian att flera hundratusen gästarbetare som bygger anläggningarna lever nästan som slavar. Många utan lön och utan rätt att lämna landet. Ganesh blev bara 16 år. Han kom hem till sin sörjande familj i en liten by i Nepal i en röd kista. Under sommaren har nästan varje dag en nepalesisk byggnadsarbetare dött i Qatar av värmeslag, hjärtinfarkt eller arbetsplatsolyckor. Nepaleserna är den största gruppen bland de hundratusentals gästarbetare som nu bygger vägar, hotell och shoppingpalats inför VM i fotboll som ska arrangeras i Qatar år 2022. Ganesh dog efter bara 2 månader i Qatar. Hans familj är nu fattigare än innan de skickade iväg honom. Bolaget som rekryterade Ganesh vägrar att skriva av lånet. Staffan Sonning, London. I Grekland fortsätter protesterna efter mordet på en antirasistisk rappare förra veckan. Igår blev det våldsamt mellan demonstranter och poliser. Demonstrationen hölls nära det högerextrema partiet Gyllene Grynings högkvarter eftersom den misstänkte mördaren var medlem i det partiet. Myndigheter litar för mycket på säkerhetsprodukter för att skydda sina system. Det visar en undersökning som 2 it-säkerhetsföretag gjort. De gjorde stickprov på myndigheter, hotell och företag, berättar David Jacobi som är it-säkerhetsexpert på Kaspersky Lab. Jag klädde upp mig i en snygg kostym med lite slips och en USB-sticka i fickan. Det handlar om 3 hotell, 2 företag och 6 myndigheter som säkerhetsföretagen Kaspersky Lab och Outpost 24 har testat. På 4 av de 6 myndigheterna stod dörren öppen för att hacka sig in i systemen. På myndigheten så var det betydligt mycket lättare att faktiskt komma in i byggnaden och även stoppa i USB-stickan. Förra veckan utsattes SJ, Systembolaget och Skånetrafiken för IT-attacker. Och David Jacobi säger att det man har kommit fram till i sina tester visar på stora sårbarheter hos myndigheter och företag. En av dem, då skulle du kunna komma åt extremt mycket känslig information, kritisk infrastruktur, alltså fjärrvärme och el och så här. Så du skulle kunna ställa till ganska mycket bekymmer. Reporter här var Lars-Peter Hille. I Venezuela har 22 personer gripits misstänkta för att ha försökt smuggla över 1 ton kokain i ett Air France-plan som flög från Caracas till Paris. Kokainet gömdes i 30 resväskor och var värt runt 1,7 miljarder kronor. Och bland de gripna finns 8 poliser och en lokalchef på Air France.
Nu sport, för det börjar dra ihop sig i herrallsvenskan i fotboll. Det är numera ett tvålagsrace i den allsvenska fotbollen. Malmö eller Göteborg är frågan. Detta efter Skånederbyt inför 16 300 som Malmö fullständigt krossade Helsingborg på bortaplan med 3-0. Detta var imponerande av Malmö FF. Över hela banan, ett säkert försvarsspel, ett bra passningsspel på mittfältet och så sylvassa framåt. Särskilt i den andra halvleken så var det klassskillnaderna. Helsingborg desperat försökte kvittera Malmös ledning och Malmö FF då bara kunde spela ut och dessutom skapade jättemycket målchanser. Det rapporterade Gunnar Brink och Rickard Henriksson. Och i samband med Skånederbyt igår så fick en kvinna en brännskada i ansiktet efter att supportrar använt bengaler och hon fick föras till sjukhus. Idag ser det ut att bli sol i Götaland och Svealand, men risk för regn längst i söder. I södra Norrland sol, men i Västernorrland och Gävleborgs län mest moln. Norra Norrland får övervägande mulet väder och risk för regnskurar. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.